Jag lyssnade precis på senaste Mac Power Users. Mm. Vet inte om du har lyssnat på den någon gång. Nej. Men ena killen som har den, för den har ju funnits jättelänge. Det måste vara en av de så här, riktiga långkörarna bland så här, Apple-relaterade poddar. Ja. Och den ena killen som driver den, som har varit med från början, heter David Sparks. Och han är dels här Mac-nörd och gör massa screencasts och skriver böcker och sånt. Och så är han advokat. Det är hans dagjobb. Men nu har han avvecklat det precis, dagjobbet. Så nu är han bara Mac Sparky, som man säger. Ja, nice. Ja, så till lite häftigt. Han har liksom avvecklat sig ganska, ganska gradvis också. Det är kul att höra folk sådär. Folk som utvecklar sina olika varianter av hur de jobbar och vad de gör. Och det är dels han som liksom kom fram till att han kände att han hade liksom svårt att fördela tiden mellan Mac Sparky-jobbet, liksom, Mac-nerd-podcast-screencast-böcker-jobbet och sitt advokatjobb. Han liknade vid att springa i nedförsbacke. Det tycker jag var en ganska fin liknelse. Mm. Att man liksom rusar på, så går det lite för fort. Så är man så här, jag har inte ramlat och så här, fallit helt platt på näsan än, men när som helst skulle det kunna hända. Ja. Det går lite för fort på alla håll. Ja, men faktiskt, jag känner igen med det också. Ja, men exakt. Och sen tänker jag på vår poddgäst Lars också, Wikman, Underjord. Han har pratat en del om det också, så här, hur han medvetet lägger saker på sin arbetstid för att göra dem. Och så där. Saker som man kanske annars skulle tänka på som mer av fritidssyssla, för att ja, men skriva blogginlägg på min hemsida. Det skulle ju någon annan sitta och göra på kvällen, för man tänker att ja, men det är inte riktigt mitt jobb och det kan jag inte fakturera någon för. Och så där. Men han sitter och faktiskt gör sånt och räknar det som arbetstid, för att det är en del av hans jobb och han får ut jobbsaker av det i längden. Och så. Ja, nej, precis. Det finns många, många intressanta sätt att fördela sin tid på. Ja, nej. Nej, precis. Jag försöker tänka lite så också. I och med att nu så kör jag ju liksom, mitt företag är ju jag. Mm. Så då i princip, allt jag gör är ju mitt företag. Liksom. Sådär. Just det. Så försöker jag tänka liksom. Så det, bara att tänka i termer om liksom, arbete är inte så meningsfullt helt plötsligt. Nej. Det är bara så här, ja, men vad vill jag göra med min tid? Och hur ska jag försörja mig? Ja, men precis. Det blir från sånt. Det är inte så meningsfullt att tänka liksom, ja, men nu går jag till jobbet. Nej, just det. Eller räkna att det måste vara exakt 8 timmar per dygn och sånt. Nej, precis. Och det blir också, det är ingen mening att liksom stressa över att liksom så här, bara, göra så här arbetssaker på kvällstid eller tvärtom. Liksom, så att, ja, det, har jag något jag behöver göra på dagen så kan jag göra det på dagen. Ja, men exakt. Det är lika bra. Det känns sunt. Mm. Det är svårt det där, bara att sluta tänka i termer av arbetstid eller antal timmar och så, utan mer fokusera på, får jag det jag behöver gjort? Nej, man är ju lite arbetsskadad. Ja, det kan man. Ordet strättar bra växt. Ja, men exakt. Arbetet inkräktar kraftigt på mitt liv. Ja, precis. Tänker på det på fel sätt hela tiden. Just det, har du nämnt att artikeln som ni är med har kommit ut? Nej, just det har vi inte sagt i podden. Det har vi bara pratat om i Slack några gånger. Jag och Tobias blev ju, eller ja, du också, men du fick inte ihop schemat, va, helt enkelt. Nej, precis. Ja. Vi blev kontaktade av en journalist på Svenska Dagbladet som skrev en artikel om, vad heter det, arbetskraftsbristen inom utvecklaryrken. Mm. Och vad den innebär så där och hur man ser på det från olika håll. Så då tyckte jag att ja, men ni som driver den här podden, jag kanske har pratat lite med utvecklare. Ni kanske vet hur det ser ut från det hållet. Ja, så vi. Det tror jag att vi har lite koll på i alla fall. Det var intressant, liksom, den pitchen vi fick var lite grann att han tittar på det som är en arbetsgivarnas eller en arbetstagarnas marknad. Ja, just det. Arbetsgivarna ser det som att det är en arbetstagarnas marknad, just när det gäller IT-kompetenser. Att ja, just det. De känner att de är i underläge. Det kan man ju känna, det känner jag också. Mm. Ja, men precis. De flesta ska hålla med om i den här branschen. Att det liksom, speciellt då om man har varit på motsatt sida, alltså att man har försökt anställa, att det är svårt att hitta folk. Ja, men visst. Man märker ju, alltså ju mer
ju mer jag tänkte på det efter hans frågor och sådär, desto mer känner man att det är så. Alltså, det där, liksom, vi pratar ju sällan om, så här, ja, finns det några jobb att få? Utan det är mer så här, ja, vad skulle jag vilja ha i mitt jobb? Och, så här, ja, men, och det här kan man väl absolut kräva. Och, man har ju liksom den här förväntningen, det är klart att det finns jobb. Ja, nej, man har verkligen det här lyxproblemet som man önskar att alla kunde ha. Liksom, att, ja, men verkligen. Det, ja. Alltså, ja, jag kan känna det liksom, speciellt nu med pandemin, om man har sett liksom hur det är för de som jobbar inom vården och sådär, att liksom som bortskämd IT-spoling liksom, så här, så, precis. Jag ska aldrig acceptera sådana här villkor. Men det är ju det att liksom, har man valt en karriär, då är det svårt att liksom gå ifrån det. Och, ja, visst. Ja. Och man märker ju också på arbetsgivarna inom vissa sektorer är ju liksom väldigt bekväma med att det är en arbetsgivarnas marknad. liksom, det, ja, nej. Och det är liksom, ja, det, där är ju verkligen att man är arbetsskadad om man liksom accepterar sånt, kan jag känna. Men, ja, just det, precis. Ja, men jag tycker det är spännande att fundera, alltså lite större också, om man tänker just det att det är som brist på utvecklare. Är det som gör att vi kan hålla på flamsa runt med så här utvecklingsmetodologier och agil utveckling och scrums och grejer till höger och vänster. Hade det funnits överhuvudtaget om det inte var sån efterfrågan på utvecklare att man liksom var tvungen att menar, de säger att de inte blir tillräckligt effektiva, ja, vi får väl se vad de har att säga. Hade vi liksom haft den tyngden att det någonsin hade kommit igenom och blivit en grej om det inte var för att det var så stor brist på utvecklare. Fast det är ju kanske också liksom en, det kan ju också vara en förklaring till varför det är brist. Att det liksom, om man söker efter en läkare, då är det ganska tydligt vad en läkare är. Ja. Men alltså om man söker efter en utvecklare så är det ju väldigt otydligt vad det egentligen är. Liksom, om vi säger att liksom, ja, vi behöver en utvecklare. Så bara, aha, vad ska de ha för kompetens? Då är det så här, det finns ju ett enormt spektrum av kompetenser och liksom saker som man ska kunna, och hälften av dem existerar inte ens, utan det är bara så här. Precis. Det är någon som säger, ja, men du måste ha minst 8 års erfarenhet av Kubernetes senaste UI som släpptes för 2 veckor sedan. Sådana, så här. Ja, det kanske inte är så konstigt att det inte är så lätt att hitta någon när man liksom nej. Kraven för vad de ska kunna är liksom helt omöjligt att uppnå. Ja, men precis, och man vet kanske inte ens vad det är man ska fråga efter, och folk som är utvecklare klassificerar sig själva på helt andra sätt än vad alla andra runt omkring gör. Sådana grejer. Nej, men jag är ju back-end, front-end utvecklare. Liksom mid-end. Eller vad betyder det? Nej, ingenting för din del. Ja, det är väl också så. Jag tror att man måste nog vara lite... Ja, det finns nog många egenskaper man måste ha för att kunna jobba inom den här branschen. Men en av dem är ju definitivt, man måste nog vara lite av en narcissist också. Det är liksom så här, någon så här som tittar på en arbetsbeskrivning och så bara liksom så här, ignorerar 90% av vad som står där och så bara, ja, men så här, använd tangentbord. Jo, men det har jag gjort. Ja, precis. Jag tycker det är väldigt spännande med tangentbord. Jag såg tangentbordsdelen av ansökan. Ja, precis. Här kan jag bidra. Jag var inne på kontoret och flashade om allas tangentbord i natt. Så nu tar jag ut 8 timmars övertid också. Ja, nej, precis. Så då är det kanske inte så konstigt att vi sen sitter där på jobbet när vi ska börja jobba. Och så säger vi, liksom, jaha, men vad ska vi göra? Hur gör vi det här egentligen? Och ingen att svara. Nej. Och sen, och om någon råkar ha ett svar eller en åsikt, så har vi oftast en stark åsikt om att det borde vara annorlunda och att vi har rätt också. Ja, just det. Precis. Ja, som sagt, vi är ju narcissister. Och vi vet ju naturligtvis bättre. Men, ja, visst. Speciellt om vi inte vet. Det är, det är då man kan ha starkaste åsikter. Ja. Nej, det är väl det. Ju mer erfarenhet man har, desto mindre starka åsikter har man. Desto mer man är liksom bara, kan det funka så här? Så där. Ja, men precis. Nej, men hur skulle vi kunna veta det? Det är ju inte gjort än. Nej, bättre att göra mindre. Det här är en konstig bransch. Ja. Nej, men så det var ju kul. För att han var ju noga med artikeln. Så vi fick ju, vi snackade ju en stund på Skype, eller vad det nu var, valfritt. Och sen så antecknade han en massa och sen skickade en artikelurkast som vi fick göra tumme upp till och se att det såg vettigt ut. Och sen släppte han ut det. Det är kul, för vi fick ganska mycket respons på det också. Tycker jag är skoj. Det är några som har till och med mejlat direkt och sagt, ja, jag läste artikeln och jag funderar på att skola om mig till utvecklare och så här. Och
Har ni några tips och sånt? Det är jätteskoj. Det verkligen kommer in kontakter som man aldrig hade fått annars. Ja, nej. Nej, det är nog så. Oavsett hur mycket man kan känna att gammal media är gammalt. Så är det, når man ändå ut lite mer än vad vi gör här. Ja, men och just det att man når en annan grupp. Mm, det också. Det är ju det som är, som är det största där. Ja. Nej, så det var skoj. Vi lägger väl in en länk någonstans. Det är ju tyvärr en betalvägg i det hela också. Men jag vet inte om den är porös så att man kan läsa artikeln om man inte har läst något annat. Ja, nej, som sagt, jag har inte läst artikeln eftersom jag har studsat mot betalväggen. Precis, som man gör. Just det, jag har en jättegammal uppföljningsfråga som jag hittade i vårat dokument. Oh. Hur slutade dassbygget? Ja, det är en fråga som då förutsätter att det faktiskt finns ett slut på dassbygget. Det har stått pausat ett tag, kan man säga. Mm. Jag har planer. Det är väl en av de sakerna som jag tänkte ta tag i när jag inte jobbar med något fulltid. Ta tag i dassbygget igen. Så att, ja, nej, det är inte, jag har inte gett upp, men jag har inte blivit klar. Är det mycket som återstår? Sådär? Nej, det är det inte. Det är bara så här. Man når liksom en punkt där man har så här mer och mer grejer som man har stött på som man inte vet hur man ska lösa. Som man liksom skjuter framför sig. Nu har jag kommit till en punkt där jag måste lösa åtminstone en av. Ja, okej. Okay, ja. Men sen är det också att just med att hålla på att bygga så här. Om man inte har byggt en ytterdörr än så måste man ju sen när vintern kommer så här, desperation spika igen dasset. Så att det inte snöar in och sånt där. Ja. Så att då tar det emot lite grann och öppnar upp igen. Så att det har stått igen spikat ganska länge. Det är förseglat. Ja, precis. Det är som Tutankhamens grav där inne. De kommer att återupptäcka den där. Var någon slags religiös plats som de hade. Och vi vet inte varför de förseglar den efteråt. Jag har faktiskt läst en väldigt intressant bok nu här i dagarna. Läsa böcker är en sån sak som man kan göra när man är ledig. Det är spännande. Jag har ambitioner att göra det många gånger. Ja, men en av sakerna som jag läser i den boken, det är så här, om forskning om kulturer och nomadleverne kontra liksom farmare och så här, för historien och sånt där. Men en av sakerna som han tar upp i den boken är att alltid när man hittar så här gamla artefakter eller bilder eller liksom saker från stenåldern, så här, att det är någon som har ritat en älg på en sten, så antar man det måste vara en älggud eller de dyrkade älgen, det är någon slags liksom högre betydelse, vad kan det här betyda? Ja. Och den bästa förklaringen är kanske att man har målat en bild av en älg på en sten. Det låter ju ganska enkelt och naturligt när du säger. Och det finns liksom, och det är liksom, ja, när man hör det så bara, ja. Och då säger jag också, men det finns liksom inga belägg för att det inte skulle vara så. Att alla sådana här, liksom så här grottmålningar och sånt där, att det är liksom, det är ju bilder på djur och människor och så här. Att det skulle liksom föreställa någonting annat, något abstrakt. Det är ju någon så här modern föreställelse vi har. Att ja, liksom, precis. Det måste vara gudomliga, heter det, de dyrkade det här. Ja, nej, precis. Nej, det kanske bara att liksom, man såg en älg så målar man av den. Ja, men exakt. Och den här är mycket större än de andra. Så här, ja, för att den kanske var asstor. En älg är väldigt stor när man är nära. Ja. Så, ja. Får vi se, om de i framtiden då antar att mitt dass är ett tempel eller om de tänker att det är någon som kommer halvvägs med ett dassbygge och sen inte upp. Ja, men exakt. Jag lyssnade på ett avsnitt av Our Fake History. Mm. En podd som jag lyssnar på ibland. Den är lite småtrevlig. Den pysslar med att diskutera historiska myter eller sagor och sådana grejer. De gjorde ett avsnitt om vad heter det? Gripen. Där mytdjuret. Ja. Och teorier att att den har uppstått som ett mytologiskt väsen på ganska konkreta grunder. Att den har uppfunnits utifrån tolkningar av hur djuren kan se ut som man har hittat fossil av. Ja, just det. För att
det Gripen till skillnad från en massa andra sagoväsen i många så här berättelser så beskrevs den mycket mer som ett riktigt djur än som någon slags mytologisk varelse. Och den placerades också ganska så här tydligt geografiskt långt bortåt, ja, men typ Gobiöknen eller något annat så här ökenområde i typ Centralasien. Ja. Och där finns det jättemycket dinosauriefossil. Ja, just det. Och det finns dinosauriefossil som är väldigt, väldigt välbevarade för att det är så torrt också. Ja. Och det finns de som, dels finns det sådana som, ja, men man skulle kunna rita det ungefär som en grip om man tittar på det bevarade fossilet. Och dessutom finns det massa ägg. Så bara, oh, här är gamla gripbon. Och här är döda gripar och så här. Och sen har man tagit det därifrån. Det är också en väldigt så naturlig och enkel förklaring. Ja. Ja, men drakar är också en typisk sån sak. Liksom. Ja, just det. Så, varför finns det drakar i mytologin? Så, ja, det är väl för att man har hittat skelett och så bara funderar, var kan det här komma ifrån? Ja, men exakt. Ja. Stora grejer. Men det är ju roligare att bygga sagor kring saker och hitta på att förr i tiden trodde de på vad som helst. Ja, precis. Är inte mammutskallar en sån sak också? När man pratar om cykloper så är det för att man inte har muskallar. Ja, ja. De har liksom hålet där snabelnäsan går in, liksom så det ser ut som ett stort ögonhål. Ja, just det. Det är också en sån sak som jag har hört någon gång. Ja, det låter... Men ja, nej, precis. Det, ja. Men också att liksom saker tar sitt eget liv liksom i efterhand. På något sätt. Det börjar med att någon försöker hitta en liksom konkret förklaring på någonting i verkliga världen. Det är så bara, vad är det här för något? Bara, ja, precis. Vad är den rimligaste förklaringen vi kan komma på med det vi vet nu? Men sen är liksom, långt senare så är det helt bortglömt. Men liksom den här förklaringen som man kom på finns kvar och liksom antar sitt eget liv. Liksom. Ja, men exakt. Och så tänker man att ja, men det måste vara förklaringen som är slutpunkten. Ja. Men det kanske mer var, vad ska man säga, nuvarande bästa gissningen. Ja. Nej, men det är också så här, ja, men det vill säga viskleken effekter. Jag tänker att det är också en sån här sak som ställer till det för programmerare liksom just med metodologier och sånt. Att man kan ha liksom en slutsats eller en teori som kommer utifrån en verklig erfarenhet. Att liksom, ja, men den här gången när vi körde det här projektet under de här förhållandena så gjorde vi så här och så fick vi det här resultatet. Och sen naturligtvis så skriver man en bok eller liksom skriver en artikel och så här, och så antar det liksom ett eget liv, det får lite hype och det börjar bli populärt och så helt plötsligt så finns det liksom en hel mytologisk värld runt den här processen som man har kommit på som är helt frånkopplad från liksom verkligheten. Så ja, men precis. Man kom på det är liksom, det är ingen som vet vad poängen egentligen var eller så här, utan då är det bara liksom en samling ritualer att liksom, man har byggt ovanpå det. Om du tar på dig den höga hatten och viftar med den här staven då projektet blir klart i tid. Ja, men exakt. Alltså det kommer jag också tänka på nu. Precis samma linje i Mystical Man Month. Den gamla klassiska boken. Den är 20 eller 25 års jubileumsupplagan. Så hade ju Fred Brooks skrivit ett nytt efterord. Och där skrev man ju att, ja, alltså Mythical Man-Month, den satte ju upp de här liksom, 10 punkterna, eller vad nu såg det som jag upplevt i mina projekt. Och min förhoppning var att folk skulle ta de här och typ undersöka och verifiera och se om saker stämmer eller inte. Men det har ju ingen gjort. Han försökte verkligen så bara, ja, så här kommer jag försöka göra det lite mer tydligt att det är frågeställningar. Så försöker han liksom spalta upp det igen i efterordet. Det var det här jag ville att folk skulle undersöka. Inte bara ta allting och säga att, nej men, lägga med folk till ett sent projekt, gör det senare. Och du kan inte göra ett barn på en månad med 9 kvinnor. Utan jag ville att ni skulle gå vidare. Inte bara ta mina saker och säga att så här är det. Just det där är väl ett jätteproblem inom forskning i allmänhet. Ja, jag förmodligen har läst flera artiklar om det här. Att det liksom... det finns ju ett antagande inom vetenskapen att liksom styrkan i vetenskap är att någon lägger fram en tes och har liksom gjort ett experiment som visar att ja, men det skulle kunna vara så här. Och så sen kommer andra oberoende testa den här hypotesen och visa att liksom, ja, men det stämmer under de här förhållandena också. Och så småningom så liksom blir det vedertaget som en sanning att liksom, ja. I alla de här testerna oberoende av varandra så har vi kommit fram till samma resultat och det verkar stämma. Ja, men alltså i verkligheten så är det inte alls så det funkar utan någon kommer fram med en tes och så skriver de en avhandling och då har de ju väldigt starka incitament för att komma fram till att deras tes faktiskt stämmer. För att det går inte att skriva en artikel om att liksom, ja, jag kom fram med en tes
Och så gjorde ett experiment så visade sig att det stämde inte. Det. Det ger ju ingenting. Så att där om man inte vill liksom känna att hela ens doktorsförhandling var helt bortkastad, så kommer man ju komma fram till att tesen stämde på något sätt. Liksom, ja. hur man ens ska böja sanning efter det. Och det som hände sen då är att då kommer någon annan komma och ska skriva sin doktorsförhandling, och så säger de att liksom, ja, i den här avhandlingen så visar de att det här stämde. Så att då bygger vi utifrån det, så bygger vi vidare. Och så kommer vi fram med en ny tes som vi vill ska stämma, och så vidare och så vidare och vidare. Och så har man byggt liksom torn av liksom ett korthus som, så här, som är hela vetenskapen, som bara liksom faller samman när det visar sig att liksom det här grundantagandet som de gjorde för 40 avhandlingar sen stämde inte alls. Nej, men precis, och det är byggt på något annat som påstods i liksom en sidopunkt i något annat ställe. Och sen ska ju saker förstärkas genom att man har ordentliga referenser. Fast referenserna går man in och lägger dit i efterhand, har jag hört sägas. Okej, nu ska jag hitta lite referenser som passar det här. Söka. Det här blir bra, den lägger vi in. Och sen är, om någon går och tittar på referenserna, så liksom får man inte ihop någonting. Det var ju också en grej de försökte göra i den här Leprechauns Software Development som jag läste för några år sedan. Att försöka gå tillbaka och hitta liksom vad är det folk refererar till, och har det något med saken att göra? Så här, 10x developers. Ja. Nej, men det försvinner ingenting ju mer man närmar sig det som man trodde skulle vara någon slags ursprungskälla. Ja. Utan det liksom är en tolkning på en tolkning, och ja, viskningslek via referenser. Ja. Det är lite så tröttsamt. Ja, det är sånt som man helst inte vill höra, att det är så. Liksom, nej, men precis. Det här förklarar så mycket, men det är samtidigt det är lite deprimerande. Nej, men exakt. Nej, men det är det. För man vill ju kunna känna att man kommer framåt också. Man vill ju kunna bygga vidare på någonting. Det hade varit jätteskönt om liksom man kunde komma fram till någonting överhuvudtaget. Ja, precis. Speciellt inom, jag menar, det känns ju ibland som att datavetenskap, eller liksom vad man nu ska kalla det som vi håller på med, är liksom en hård vetenskap, liksom som fysik. Att det, liksom, det ska gå att bevisa saker, och det sen ska gå att bygga ett rymdskepp och flyga ut i rymden och titta. Liksom, det hade inte gått om vi inte hade lite rätt i alla fall. Nej. Medan vi liksom så här, vi bygger rymdskepp nonstop, och de flyger lite hit och dit, lite hit, men det är liksom, har vi egentligen kommit fram till någonting så här vetenskap, har vi liksom, finns det några liksom så här, ja, men den här processen är bättre, liksom det här språket är bättre, liksom så här. Det gör det ju inte. Nej, det är mer att det är typ mode och sådana grejer, att ja. Nej, men nu är det in och skriva så här, och så känner man att det löser massa problem för att det är så stor skillnad på det man gjorde innan. Ja. Så får man funktionellt istället för objektorientering. Men det är inget så att säga att man faktiskt har kommit framåt. Man har mer ändrat saker kanske. Det är inte som att man löser nya problem heller egentligen. Nej. Man kanske löser dem på olika abstraktionsnivåer. Det är inte ett självklart framsteg heller alla gånger. Nej, precis. Ja. Det var det vi lägger ner. Ja, den hårda vetenskapliga delen av podden är numera nedlagd, bara så alla vet. Hedan efter kommer vi att ägna oss mer åt åsikter och tyckande och sånt. Ja. Det kan bli lite av en radikal skillnad, men vi hoppas att folk hänger med i svängarna. Ja, men en annan grej som folk har diskuterat entusiastiskt på sistone i Slack och så, alltså lite tänker jag kopplat till artikeln som vi fick feedback på, var ju det här med testning och sånt som vi gjorde ett avsnitt om för en stund sedan. Ja, just det. Det är roligt, det känns som det finns mycket kvar att diskutera där. Ja. Så hur man ska tänka och sånt. Jag känner mig nästan som mer intresserad observatör, för att det är många andra som har så här, många intressanta, djupare idéer än vad jag har kring testning som ämne. Ja, alltså jag känner ju liksom att det är ju väldigt viktigt, men jag är också medveten om att jag är inte jättebra på det. Nej, men exakt så. Precis där är jag också. Det var någon som skrev en kommentar i Slack om att någonting stämmer med, jag är en slarvpelle, så därför har jag insett hur viktigt det är med, alltså därför fokuserar jag på att göra testerna bra så att de kan rädda mig eller något sånt. Och så sa jag, själv har jag kommit fram till kommatecknet där. Eller jag vet att jag är en slarvpelle, så var det. Ja. Och känner, dit har jag kommit. Men sen att ta testerna till hjälp för att klara mig bättre, det är svårare. Just det här med tester är en sån sak som, där är ju verkligen ett sånt ställe där det finns väldigt mycket starka åsikter och väldigt lite
fakta. Mm. Liksom, jag tror de flesta programmerare är nog medvetna om att man är dåliga på testning. Och att det, liksom, och att det finns ett behov, liksom så här, att det finns ett värde i det. Men sen riktigt hur man ska göra och vad som är bra testning och så vidare. Där känns det som att vi alla är lite ute i öknen och förvirrade. Ja, men verkligen. Men det är också så att det finns så otroligt starka åsikter. Att liksom jag har stött på folk som säger att liksom det är rent moraliskt förkastligt och liksom nästan borde vara kriminellt att inte köra TDD. Ja, just det. Liksom, om du skriver en enda rad kod utan att skriva ett testfall som testar den raden innan du skriver den, så ja, då är det bara att du bryter ditt tangentbord i hälften och aldrig tänker på datorer igen. Just det. Och då känner man ju att liksom, det var ju extremt. Japp, japp. Liksom, speciellt eftersom, jag vet inte, finns det några belägg för att det skulle vara bättre? Det är liksom, man måste ju ha någonting. Nej, men det är det också, precis. Alltså, det man har belägg för är väl möjligtvis att det passar vissa personer ganska bra. Ja. Och tänka i termer av test. Men jag vet inte, det blir inga spännande föreläsningar. Nej, och det kan ju heller inte vara så. Det kan inte vara så liksom löst heller. Att liksom, ja, det finns inget som är bättre eller sämre. Utan det handlar bara om liksom, ens egen bekvämlighet. För då, liksom, jag är ju jättebekväm med att inte testa alls. Det är ju liksom superkväm. Men det blir ju inga bra resultat. Alltså, nej. Liksom, nej, men exakt. Jag känner ju inte att jag aktivt har vunnit något på att jag är så pass dålig på att testa, om man säger så. Nej. Jag känner ju inte att det är en solklar vinst här. Jag känner att det finns saker jag skulle lägga mer tid på om jag testade som skulle göra att andra saker gick långsammare framåt, kanske. Men det betyder inte att jag känner att jag har den rätta avvägningen nu, att jag inte skulle ha något att tjäna på att testa det i någon annan aspekt än det jag gör nu. Nej, svåra frågor. Ja, det låter som att vi är på samma rudimentära testnivå. Ja, nej, verkligen. Men har du haft något sammanhang där du har liksom behövt skriva mer tester än du gör i vanliga fall? Ja, alltså det har ju varierat. Det är olika jobb och olika projekt och sådär, så har vi haft olika. Det har berott ganska mycket på miljön också, som man är. Liksom, så när jag jobbar med spel, då skrev vi ju liksom nästan inga tester alls. Nej. Det fanns väl liksom så ambitioner att skriva tester. Och så, men det var ju, jag tror, man kommer fram till ganska snabbt att det är ganska meningslöst. Just för att när det handlar om spel så är liksom att kunna testa spelet liksom genom att faktiskt spela spelet och så där, ja, är liksom ett sånt konkret testfall. Ja, just det. Att liksom, vi kan simulera en verklig miljö och stoppa in spelet, alltså programmet som är skrivet i den. Och så ser vi om det kraschar eller inte. Liksom det är ganska rättframt. Ja, men visst, de flesta problemen blir sån här går det ju helt åt skogen för användarupplevelsen. Händer den här grejen så ser det löjligt ut och är inget roligt. Nej, exakt. Den fångar man inte riktigt in med ett testcase heller. Nej, och då blir det ju också liksom, det blir nästan kontraproduktivt. Ja, precis. Det var när jag höll på med spel som jag stötte på då ett annat företag där de körde TDD stenhårt. Mm. Så det här var ju liksom tidigt. Det var ganska nytt med TDD. Mm. Och de var liksom verkligen, de hade köpt det 100%. Mm. Men det blir ju helt meningslöst. Just som du säger också, det finns ju en flipsida på det. Att liksom, ja, om man spelar spelet och det kraschar så ser man att liksom, det här var inte bra. Men om man då säger åt andra hållet, liksom, om jag lägger ner massa energi på tester som inte testar saker som skulle ha kraschat spelet, som inte skulle ha liksom ställt till det för liksom det faktiska spelupplevelsen, då har jag ju slösat bort en massa tid och liksom, jag har ju en deadline, det här spelet ska vara klart inom en viss tid. Det är också en kanske speciell grej med spel, att liksom många IT-projekt idag har liksom inget slutdatum, att det liksom, ja, vi fortsätter att hacka på och liksom leverera sprint efter sprint i all oändlighet, men alltså med ett spel så har det liksom, ja, men om de här grejerna inte klarar innan det här datumet, då får vi inte pengar och då kommer vi att lägga ner hela projektet. Det var så spelprojekten finansierades på den tiden. Och samtidigt är det kanske all annan mjukvaruutveckling, eller mycket annan mjukvaruutveckling kanske är lite lik spel egentligen på det sättet att det som räknas är vad som händer för användaren när de använder mjukvaran. Och det är väl det som gör att man kan gå runt och ha dåligt samvete över att man testar för lite
och trots det leverera något som, som gör ett jobb för folk och är nyttigt. Precis, och det är en sak som jag kan bli helt tokig på det, där det känns som att liksom, det skrivs tester i all oändlighet, men det testas väldigt, väldigt lite. Ja, just det. Det är liksom användarupplevelsen, alltså väldigt mycket mjukvaran, ska jag säga, alltså all mjukvara som man integrerar med idag, har ju en jättedålig användarupplevelse. Ja. Det hade kunnat vara så mycket bättre om, och det känns som att där är ju liksom de som utvecklar den har ju liksom inte fokus på användandet av den. Att liksom så här, man testar inte liksom hur är upplevelsen av att använda det programmet, utan man är liksom helt upptagen med att skriva tester på liksom interna grejer. Mm. Som egentligen kanske inte spelar någon roll. Att liksom så här, ja, jag har liksom 140 tester på att liksom skriva in, läsa in den här config-filen, inte ska krascha. Ja. Men liksom, det är bara vi som skriver programmet som kommer att göra sådana här config-filer, och vi skeppar med det med programmet. Det, liksom, det är ingen poäng. Alltså det är ju helt bortkastad. Det är ju verkligen så, det ska man kunna säga. Alla de testerna är ju fullständigt medelslösa, och det är ju då kontraproduktivt, för det hade man kunnat lagt en tid på faktiskt fundera på, liksom, ja men sitter den här knappen på rätt ställe eller borde den vara på ett annat ställe? Som är liksom något som faktiskt ger en konkret liksom användare, liksom någonting som gör det bättre. Att liksom så här, ja, vi har liksom skrivit hur många tester som helst, men om man trycker på det här i UI så kraschar hela appen. Och det är liksom så här, ja, det är ju ingen som är tryckt på det. Alltså liksom, nej, precis. Ja, man blir helt chockerad över det, kan vara så. Men jag tror också att det är liksom för att man har liksom tappat fokus på vad som faktiskt spelar roll. Så där tycker jag ändå liksom, med spel, där är det liksom så tydligt vad som spelar roll. Att liksom, ja men, det ska vara ett roligt spel som går att spela. Ja men exakt. Och det är liksom, ja. Och det är väl också en sån här, alltså det där blir ju svårare också. Eller, vad vill jag säga egentligen? Alltså jag tänker i så här flera cirklar samtidigt, tror jag. Alltså man som utvecklare, om man jobbar i tillräckligt litet sammanhang och har tillräckligt tydlig användare, kanske om man gör spel och kanske om man är, jag vet inte, liksom konsult åt en enda kund eller något sånt där, då kan man sitta väldigt nära kunden. Mm. Då kan man ju verifiera spelupplevelsen eller spelupplevelsen för appen eller vad det nu är på. Ja. På ett sätt som är nyttigt, som ju egentligen är kanske någon slags beteendetester eller integrationstester eller systemtester eller vad man nu vill se på det som. Då kan man ju göra det ganska lätt. Men när man kommer till större, att man utvecklar för många kunder och i en större organisation och sitter längre från användaren, då kanske jag inte ens har möjlighet att göra den sortens testning själv, utan det är ju kanske mer UX-arens del lite grann, och det är produktägarens del ganska mycket och alla sådana saker, och då kanske man slutar tänka på det som test. Ja. Och jag menar, och det är väl här sånt där som BDD och sånt kommer in, för att tanken är att då ska man kunna beskriva användarsaker på ett vettigt sätt, och av folk som har koll på dem ska kunna beskriva dem, och sen ska man faktiskt kunna testa det och verifiera. Men då får man ju andra sådana intressanta skarvar mellan saker. Och nej, precis. Och det känns som att det där fungerar liksom sällan. Det, ja, nej, det är märkligt. Det, jag tror inte att det är liksom, ja, vad ska jag säga egentligen? Att det liksom, jag känner att, jag tror nog alla har rätt ambitioner. Ja, men så. Visst. Att det, och det är liksom, vi har liksom gjort så mycket vi bara kan för att det ska bli en bra användarupplevelse. Mm. Men trots det, så sen när du skeppar så liksom fungerar det inte. Nej. Och det är så här, oj, det går liksom inte att använda överhuvudtaget. Och det är så bara, hur kan det bli så? Alltså på något sätt, ja, då har man ju snurrat in sig i processerna på något sätt. Ja, alltså det hade ju varit intressant att läsa om, säg till någon om det finns redan, men en liksom grundligt gjord studie av vad det är. Om det finns några utmärkande saker för till exempel projekt eller organisationer där det funkar jättebra med BDD eller jag vet inte, någon annan sorts testning eller TDD för den delen. Alltså vad är det som skiljer dem från sammanhangen där folk som jag sitter och har dåligt samvete över att jag borde testa mer, borde inom citationstecken, och ändå på något sätt lyckas leverera saker som gör nytta. Vad är likheten och skillnaderna? Är det bara personerna det kommer an på, eller är det något annat strukturellt som gör att
det ena och det andra funkar? Eller är det bara vad alla som är inblandade i just det projektet råkar trivas med och det råkar passa tänket för alla i alla led? Eller ja. Hur hänger det ihop? Nej, precis. Ja, det hade varit intressant. Liksom om det fanns, tänk om det fanns liksom exempel på mjukvaruprojekt som man liksom i stora drag alla är överens om att det här är bra. Alltså liksom, det är någonting som löser uppgiften som det ska på ett jättebra sätt. Det har ett bra gränssnitt och det blir bättre och bättre med varje uppdatering. Liksom sådana grejer. Så här, just det. Enkelt. Liksom, om det fanns något så här, liksom, ja men det här projektet är liksom, då har man velat veta liksom, ja men hur gör de? För det är ju, för även om du skulle liksom säga liksom, ja men vi kör agile liksom, ja men det är liksom, det kan ju vara 10 000 saker som, ja, som ingår i det paketet. Men det skulle vara intressant att veta exakt liksom, ja men exakt vilka är det som ingår i projektet, hur länge de jobbar med det här, vad har de tagit med sig in i det och liksom vad gör de faktiskt, vad gör man faktiskt dag till dag och liksom hur ser man på testning och sånt där. Det hade varit intressant, liksom mer sådana. Ja, det fanns ju mycket sånt, men även i spelvärlden så fanns det ju, Gamasutra var ju en speltidning som... Ja, det var ju asbra. Och där i varje nummer så hade man en postmortem som var så här liksom, ja, efter att ett spel har levererats så hade man liksom så här någon som var med och körde det spelprojektet har liksom en, får beskriva, ja men vad gick bra och vad gick dåligt. Ja, precis. Så och de var ju, det var ju det mest intressanta i hela den tidningen varje gång. Ja, alltså liksom de hade ju en blick i liksom, ja men hur de har utvecklat, eller liksom hur de jobbar, för alla jobbar ju så olika. Och så sen då, hur de såg själva, för ofta var det så att de kanske listade något som, men det här gick dåligt. Men som läsare, liksom någon som inte har liksom suttit nedgrävd i skyttegravarna i flera år med det här spelet. Titta på det och säga liksom, men det där var inte alls dåligt. Det var ju tack vare det som du lyckades få ut spelet överhuvudtaget. Så att, men det kan man vara helt blind för själv. Liksom. Ja, visst. Jag kommer ihåg det, för de fanns ju på, åtminstone någon gång i forntiden fanns det ju rätt många sådana artiklar liksom fritt på deras sida på nätet. Ja. Så jag läste ju asmånga sådana också. Och jag håller med dig, det var ju superintressant. Och jag kommer ihåg det, men det var en kollega som påminner mig om det också någon gång. Just den där kontrasten mellan vad man tycker går dåligt och vad som är framgångsfaktorer för projektet. Ja, för det var något spel där de så här hade demon ganska regelbundet. Det var så här, ja men det var väl där vanliga liksom mässor och konferenser där spel ska visas upp och sånt där. Mm. Och då var det på det som gick dåligt sidan var ju en grej att demonerna tog alldeles för mycket tid och resurser och brände ut folk och det var jobbigt. Men sen på plussidan så var det så här, ja men det var ju demonerna som gav oss fokus och riktning och så här. Och så nästa projekt vi gör, vi vill ju ha ännu fler demos. Ja. Så det är liksom, det är både den stora framgångsfaktorn och ett av de stora problemen. Och det är kanske inte helt ovanligt heller. Nej, och det där är ju också så här ett bekymmer som är så här, ett problem som är väldigt svårt att lösa. Jag har inget svar på det. Men det är också så här att inom spelbranschen så är det ju notoriskt så att man liksom bränner ut sig och bränner ut sina familjer och liksom så här, lämnar hela så här, spelprojekt, lämnar liksom så här, jag vet inte hur många terapitimmar efter sig. Liksom, så här, ja, men det är bara rikande ruiner kvar varje gång. Ja, känns det, ja, men på samma gång så är det liksom det som gör att det blir så är också det som gör att det faktiskt går att leverera. Alltså liksom, det är en del av framgångsfaktorerna på något sätt. Och det är så här, ja, man kan ha en ambition att liksom, ja, men vi ska kunna göra spel och liksom må bra också. Men det finns inte jättemånga exempel på faktiskt. Nej, men det är så här, vi vill ha den där glöden och passionen, men sen vill vi på... I idealvärlden så ska man lyckas stänga av den så här, med en knapp klockan 4. Och sen så ska man gå hem och liksom vara helt bortkopplad på fritiden. Och det kan, är man så engagerad så liksom följer det lite med att det är svårt att stänga av det. Nej, och det gör ju också att liksom, lektioner från den världen kanske inte går jättebra att ta med sig in i andra projekt. Liksom så här, om man då sitter och gör så här, ja, men, bankappar. Så ja, men precis. Då kanske man inte vill liksom, jobba som om man jobbade med liksom, sin livspassion. Nej, men alla verkligen brinner för att göra den bästa inloggningssidan för intranätet. Sitter uppe dygnet runt. Men liksom, så är det ju idag. Att liksom, på något sätt, det finns ju så här, det finns en bred hype för vissa processer och vissa liksom, vad ska man säga, teknologier och sånt där som kanske passar i vissa sammanhang. Men på något sätt ska vi få allt att passa in i det.
Ja, just det. Det tankesättet. Liksom, ja, men det är klart att alla ska driva sig på projekt som om det vore Google och köra på Kubernetes och så här. Och liksom, ja, men det kanske inte passar alla egentligen. Nej, just det. Det är väl också en sån, det är väl samma sak igen. När Fred Brooks-problemet att man vill inte tänka att det var några specialgrejer där. Man vill tänka att man kan ta det här som de har gjort, för det gick ju bra. Och så kan jag göra likadant. Ja. Ja. Ja, det är inte lätt. Men samtidigt så är det ju väldigt lätt. Det är, det är, ja, men precis. Det borde kunna vara ännu lättare. Borde inte det? Ja, det borde kunna vara. Jag råkade ju få ett tangentbord till. Levererat precis innan jul. Oho. Ja, det gick ju så långt emellan så att jag hade hunnit glömma bort det helt. Ja, nice. Ja, det är ganska roligt. Men det här var ju rätt praktiskt också, för till skillnad från det senaste så var ju det här färdiglödat på alla sätt och färdigmonterat. Ah, nice. Och inte färdigmonterat, men alla bitarna fanns med. Så det var bara skruva ihop, kretskorten var ju färdiga med hot swap inlött och sådär. Och lysdioder, det är ju stor grej att leka med. Så det var bara skruva ihop caset och sätta i sladdar och sen börja flasha firmware. Så att, nu har jag ett. Jag älskar det här med den här hobbyn med tangentbord som är liksom så bizarr utifrån. Det är på något sätt. Ja. Det kommer ju färdigmonterat. Ja, alltså det kommer ju 200 små delar som måste pillas ihop. Men ja, precis. Men det sparar ju så mycket besvär. Nej. Men det är ju, ja, det är också sån här. Så det som jag köpte var ett, vad heter de? Corny kallas de. Ja. De är ganska, alltså ganska likt Kyria som jag har haft. Ja, precis. Det är ett splittat tangentbord. Ja, 40%. Just det. Och det här har några tangenter färre än Kyrian. Jag tror att det är 6 tangenter mindre. Ja, just det. Och det som fick mig att köpa det var väl egentligen, ja, dels att det var hoplödat och sen just att det hade hot swap och lysdioder på. Det är ju lite roligt att leka med, tänkte jag. Mm. Och det är det ju. Så då har jag ju naturligtvis beställt några switchar till och sånt för att leka med. Eftersom det är lysdioder så var jag tvungen att beställa några genomskinliga knappar också. För lugn i helsike att hitta perfekta säkert. Man vill ju ha något som lyser igenom mer så man kan leka ännu mer med ljuset. Men sen kom man ju in på sådana där oväntade till och med för tangentbordsvärlden problem. Som att, och det är sånt man vet om man är ännu mer inne på elektronik och firmware och sådana grejer. Men det här är ju ett corny tangentbord. Men det är någonting med komponenterna i det som gör att det inte funkar exakt som ett corny tangentbord när det gäller belysning och sådana grejer. Okay. Så att det man var tvungen att upptäcka var att, alltså i QMK så finns det ju tangentbord som heter CRKBD, tror jag det är. Ja. Men det här är liksom inlagt som någon slags undervariant till CRKBD. Så om man bygger det som CRKBD så får man sådana här lägen att halva tangentbordet beter sig precis som man väntar och den andra halvan beter sig jättekonstigt eller inte alls vad det gäller belysning och sånt. Och sen så hittar man den där undervarianten och bygger den istället. Då blir det mycket bättre. Ja. Men det är så här, det är också ett problem med moderna så här community-upplägg. Att den infon fanns ju att hitta i MacBoards, heter de som jag köpte från. Ja. I deras Discord, i kanalen för det här tangentbordet. Just så fanns det ett fastnålat inlägg med en länk till den här QMK-patchen. Och då var det ju, då när man väl blir pekad på det, då är det så här, ja, men då kan jag lista ut att då går man in och skriver så här för att bygga det. Ja. Men hur tusan skulle man hitta det annars? Det är så värdelöst att folk inte skriver typ blogginlägg eller något som åtminstone är indexerbart av Google om sådana här saker. Varför? Bara, men jag nämnde det här i min liksom, YouTube-kanal. Ja. Ja, men visst, och det är så här helt hopplöst. Man scrollar uppåt och uppåt i kanalen, så kommer man till någon som pratar om det här, så ska man referera lite fram och tillbaka, och sen så går man in, så växlar man över till webbläsaren och kollar runt lite, så hoppar man tillbaka, och så har typ Discord scrollat ner till senaste inlägget igen, för det vill man ju. Ja. Alltså, IRC-aktiga saker och Slack och så, det är ju inte bra för referensinformation. Så är det ju bara. Men... Ja,
Det är lättare att folk bara skriver saker igen än att man bokför det på något vettigt sätt. Det är... Jag vet inte, jag känner också liksom att QNK speciellt känns så här verkligen som ett open source-projekt i ordets rätta mening. Att det, så här, det finns liksom ingen som äger det, liksom ingen som styr det. Och det är liksom 10 000 olika tangentbord och konfigurationer, ja, som alla är liksom så här copy-paster från någonstans och liksom modifierar. Ja. Ingen som riktigt har någon koll på helheten någonstans. Och det är så här, och själv har man inte heller, man bara dyker in och bara, nu ska jag få det här tangentbordet att funka. Och så liksom, ja, precis, petar man runt och skifflar runt tills det liksom verkar göra det man vill. Och så liksom, ja, så, efter 2 månader så kraschar det, så måste man flasha om. Men jag har ingen aning för sådana grejer. Ja, men precis. Jag gjorde exakt de här sakerna. Ja. Det är kul, för det var en kille som hade, de delade med sig av sin layout, så han hade fått ordning på det här med layouten och belysning och sånt också. Så jag har kopierat jättemycket från hans layout. Ja. Det är roligt, för det är en kille som heter Matt Gemmel som jag upptäckte första gången när jag började lära mig om Mac-utveckling. För då var han aktiv frilansande Mac-utvecklare, så han gjorde en del presentationer och skrev en del om så här, hur man gör UI-komponenter och sånt. Och nu är han författare på heltid. Och nu har han tydligen skaffat sig ett Corning tangentbord, så då hade han gjort massa bra inlägg om det. Så, mysigt. Uh-huh. Men då såg jag massa grejer från honom. Och sen har jag kommit till ett läge nu när jag aktiverar ett visst lager så typ kraschar ena halvan av tangentbordet efter några sekunder. Och sen startar de igen och sen funkar allt som vanligt tills man råkar växa till det laget igen. Och jag har ingen aning om varför. Det är inga fel någonstans. Men det är nästa sak jag ska gräva i. Uh-huh. Och sen lyckades jag flasha bort mina måsvingar också tydligen medan jag försökte lösa det andra problemet. Uh-huh. Annars är det bra. Det var ibland liksom man bara så här, vad är det för konstig hobby? Jag spenderat oändliga pengar på tangentbordet. Nu har jag ett som, ja, ibland så kan jag skriva måsvingar, ibland så försvinner de, ibland så kraschar jag av tangentbordet. Men det startar om igen. Ja, men precis, det enda tryggheten man har är att allting som händer är på något sätt mitt eget fel. Ja, det är så här det. Ja. Ja, precis är det. Men, jag hade också sådana problem. Jag köpte ju mitt Rama tangentbord som tog liksom 1,5 år att levereras. Och det har ju liksom, det har ju QMK som firmware. Men det jag upptäckte när jag fick det och skulle liksom flasha så här, att det har en variant av QMK som är så här jättekonstig. Som är liksom, ja, det är en config där det är liksom, det är nästan så att det är en fork av QMK. Som är liksom baskonfigen för dem här, som heter Wilbatek, heter han som har gjort Ramas tangentbord. Han har även gjort andra tangentbord liksom. Där han har liksom helt sin egen så här, ja, men, så här, koden för att liksom få LED att lysa när man trycker på ett knappar och sånt där. Han har sin helt egna liksom LED kod liksom, fork kan man säga, alltså, ja, det är inte en fork utan en helt separat värd. Ja. Så att liksom allting som jag hade lärt mig om att få LED att funka på andra tangentbord är liksom helt meningslöst. Det är bara, ska jag liksom skriva om firmware så, till att använda liksom standardkoden för det, eller ska jag liksom, hur ska man göra? Så, ja, just det. Är det så här, allting är bara så här tabeller av liksom hex offsets för att få det att fungera på den faktiska hårdvaran. Så bara, shit. Ja, men exakt. Ja, men det, alltså, sånt var ju också, jag har inte grävt i det någonting än, men sånt fanns det också i standard firmware när man byggde den här anpassade för mitt tangentbord. Då fick man ju så här massa knappar för att modifiera bakgrundsbelysning på något sätt. Om du kunde få sån här fin regnbågsskiftning och sånt. Det var ju jätteroligt att bara slå på och ställa tangentbordet så här och titta på. Inte så användbart annars. Men när jag flashade om det med baserat på Matt Gemmels kod, då jag fick fina möjligheter att med en, ja, men hyfsat så här snygg map, sätta upp färger på tangenterna efter vilket lager det är på. Ja, just det. Vilket ju var det jag ville ha mycket mer. Ja. Då försvann ju alla de andra grejerna och jag är inte riktigt säker på varför. Det kan ha varit så att jag konfade ut någonting, eller så är det så att något annat som har ändrats. Det är också så här, nu har du tagit en annan väg i koden här och nu gäller inget av det tidigare. Ja, det är ju också fascinerande att just det här med att ha LED-er i tangentbordet. Jag har alltid tänkt att liksom, ja, men om man har direkt adresserbara LED-er under varje tangent, så liksom vill man ju ha det till att liksom indikera
funktionalitet. Att liksom, ja, men nu har jag liksom det här lagret aktiverat och det påverkar de här tangenterna. Och liksom, då kan jag se det. Tänker jag, borde vara uppenbart. Mm. Men det man inser när man tittar i QMK är att de flesta verkar ju liksom tycka att liksom LED-tangentbord är kul, för att då kan man få den visa regnbågsskiftningar. Och det är liksom, that's it. Det är ingen liksom reaktivitet eller så här. Det är som att, okej. Exakt, det här är viktigt. Oj. Jag hade ju velat ha något som kunde skicka tillbaka info till tangentbordet också. Det hade varit jätteroligt att kunna göra något. Ja. Ha liksom en drivare som man kunde skriva en liten app på datorn för att göra saker på tangentbordet när man gör något på datorn. Eller så här, blinka den här knappen när du är har mutat mikrofonen. Eller något. Det finns ju faktiskt sätt att göra det. Jag har inte grävt sig jättemycket i det, men det finns ju MIDI inbyggt i QMK sidan. Så att man kan exponera det som ett MIDI-device. Och MIDI är ju dubbelriktat, så att då skulle man kunna skicka MIDI tillbaka. Så att, ja, men det blir ju också så här. Ja, nej, det är ju lite så svårt. Och nu, det här har ju sådana små OLED-skärmar också. Så de kan man också göra roliga saker med. Ja, just det. Men det, och där skulle man ännu mer vilja visa upp något ifrån datorn då. Ja, precis. Men det är väl, alltså det var ju någon som skrev också någon gång att det är ju i princip säkerhetsfunktioner att de tangentborden inte tar emot vad som helst. Ja, nej. Nej, alltså man förstår ju varför vanliga tangentbord, alltså varför liksom standard tangentbordsprotokollet inte liksom har matning åt andra hållet. För det är liksom, nej, det kan bli väldigt olämpligt. Ja, precis. Men man vill ju alltid bygga vidare på det, så är det ju. Ja. Men det hade varit liksom... Ja, men man hade kunnat göra bara så enkla grejer som att liksom säga, ja, men när jag byter till visst program så vill jag byta till ett visst lager. Liksom, så just det. Men det hade man ju verkligen velat. Det var ju supernice. Men, nej, riktigt så enkelt är det inte. Nej, det finns saker kvar. Man får göra sin egen tangentbords firmware. Ja, precis. Det blir nästa steg. Inte nog med att man ska så här... hugga ut kislet ur berget för att liksom bygga sina egna kompetenter. Man ska liksom skriva mjukvaran själv också. Ja. 100%. Japp. En annan grej som jag gjort på tangentbordsfronten är att köra sån här vad heter det? Skrivhastighetstest. Mm. Lite mer regelbundet. Just det. Vilket kör du med? Jag kör MonkeyType. Av okänd anledning. Ja, det är väl, jag vet inte, det var någon som bara pekade mig på det någon dag när vinden var rätt, så då började jag använda den. Och där kan man logga in också så man kan spara sin statistik. Så det är viktigt. Det. Men det är kul att se att om jag kör det, jag brukar köra det en gång om dagen på arbetsdagar. Ja. Menar, testet tar ju bara 30 sekunder, så det är ganska bra sån där pausgrej. Men det är lite kul att se att det liksom gradvis kryper uppåt i hastighet bara jag övar. Ja. Det är trevligt. Sen så nu är jag ju typ igår eller förrgår så började jag första gången göra det med Corny tangentbordet, och då gick det ju ner. Det är ju deppigt. men så man måste öva igen. Ja. Ja, men det är ju också, det är liksom, blir man för bra, då är det inte bra. Då måste man hitta en ny hobby. Det kan man inte göra. Tur att jag är långt kvar dit i alla fall. Jag har köpt något som heter typetest.io. Mm. Det är nog ganska likt. Man kan också så här, signa upp och logga in. Och det finns en leaderboard och sånt där. Ja. Men alltså, jag tror det är ganska bra. Jag tror det är allmänt ganska bra. Alltså, just här för RSI och sånt där. Så tror jag det är ganska bra att göra såna här övningar liksom. Ja, men precis, få den att hålla mer ordning på händerna. Jag märker nu igen, för men, nu, det också, liksom, men jag tror också liksom, om man kan liksom skriva snabbt så här, då kan man skriva långsamt mycket mer avslappnat. Ja. Att inte liksom spänna sig lika mycket alltså. Nej, men precis, det blir mindre av ett hinder. Och jag märker ju det nu när jag är tillbaka på delat. Jag körde ju mitt plank här emellan ganska länge. Och jag märker att när jag kör testen så märker jag tydligt att högerhanden fladdrar ju runt mycket mer och håller mycket sämre position än vad vänsterhanden gör. Ja, just det. Så det är ju en tydlig grej att skärpa till sig med. Ja. Bara som exempel. Ja. Ja, där är ju ett annat så här hål som jag inte använder som många verkar vara. Jag liksom håller på att ändra på sin faktiska, vad ska man säga, alfabetiska layout. Ja, just det. För det märker man ju också när man kör delat. Att work det är så väldigt mycket mer man skriver med vänsterhanden än med högerhanden. Ja,
Ja, precis. Jo, egentligen så borde man ju kanske testa någon av de här. Det har ju hänt mycket inom det området också. Det finns ju många nya liksom layouts som ska vara... Ja, precis. Som är baserade på så här statistik för spelet. Ja, exakt, sånt, exakt. Det ska finnas någon slags här tanke bakom det. Varför vissa tänker inte ligga där de gör. Och sådär. Så att, ja, egentligen så borde man ju kanske... Men då är man ju där. Det är kanske den dagen då man har helt ledsnat på att köpa nya tangentbord. Utan är för bra, då får man börja med det. Precis, precis. Men det tycker jag också är roligt med att... När folk faktiskt skriver i något läsbart format om sina layouter. Mm. Och ser så här, jaha, just det, man kan ju lägga de grejerna så också. Lägga det där borta och sånt, det är skoj. Ja, precis. Visst är det, vad heter de? Easy tangentbordsföretaget som vi har intervjuat. Ja, precis. ZSA eller något. ZSA, precis. De har ju någon sån sida där de liksom lägger upp. Folk beskriver liksom vad de gör och vilka de är och så sen då vilken tangentbordslayout de använder. Och det finns ju ett stort spann av liksom dels vad, det är många liksom så här som inte är programmerare som också använder sådana här tangentbord. Ja, men precis. Men också sen att det liksom, det känns som att det är så otrolig bredd på vilka layout man använder och så här liksom att det finns ingen, jag får inte känsla av att det finns så här att, ja men man kör, de flesta kör liksom default layouten som den kommer med eller sådär, utan alla har sin helt egna idé om hur det ska fungera. Ja, det är häftigt. Ja. Det är inte bara vi kodnördar som kan snöa in oss på att eller som kan känna att det är värt besväret att justera layouten, utan det, nej. När verktygen blir hyfsade så är det mycket fler som kan se det. Nej, men det är intressant för att liksom, det är svårt att komma på många andra fält där man liksom använder verktyg på det sättet, där det finns liksom en sån subkultur av att liksom modifiera sina verktyg. Det skulle vara så här musikinstrument kanske, att det är liksom så här, vi är så här gitarrbyggare som så här, bygger gitarrer med typ 14 strängar. Och, Men det är sällan någon kommer in i sig och säger att de ska ha en sträng extra och den ska vara, och sen ska de andra strängarna vara tunade annorlunda än för resten av världen, eller kanske det. Ja, nej, och det skulle vara konstigt också. Alltså liksom, vi är ju, om man tänker så här, att vi är ju liksom gitarrbyggare som även är liksom professionella musiker. Ja. Så att liksom, det är som om man skulle dyka upp till en spelning och så kommer man med sin så här tresträngade gitarr där alla strängar stämde till samma ton. Det är så bara, jag kan spela tre toner, men liksom, så här, och när jag spelar den här tonen, då går halsen av. Men, men jag använder ändå aldrig de tonerna, så att, jag förstår inte varför ni skulle göra det. Ja, det känns lite unikt. Jag vill att alla ackord ska vara så enkla som möjligt. Ja. Ja, nej, jag tror inte jag har något mer att tillägga om mitt tangentbord just nu. Förhoppningsvis listar jag ut det. Det är ju 13 dagar och sånt, det är ledigt imorgon även för oss som jobbar idag. Så att, då kanske jag kan hinna lista ut vad mina måsvingar har tagit. Ja, just det. Ja, alltså det låter ju så här med att den kraschar liksom. Det låter ju som att det är någon off by one, en sån klassiker. Ja, men typ så. Uh-huh. Och jag vet att jag någon gång när jag började sätta upp sakerna så här, stängde av några byggflaggor för loggar och sånt. Så jag tänker att jag kan slå på dem och lära mig hur man debuggar lite grann också. Och se vad som faktiskt händer där. Ja, just det. Uh-huh. Så det är trevligt. Annars tror jag inte jag vill... Jag behöver mackla så mycket med tangentbordet. Men jag såg en häftig layout, eller firmware kanske man ska säga, där de har gjort animationer och grejer på OLED-skärmarna som inspirerade av Serial Experiment Lane. Oh. Så den heter typ Hello Navi. En firmware, så det är en massa så här små logboot-animationer och saker och så här, lite flimmer då för att det kommer störningar. Jag tänkte, det vore kul att testa och lägga in dem också. Ja. Men jag tror inte jag behöver mackla så mycket med min själva layout av tangenterna just nu i alla fall. Men jag är hyfsat nöjd med. Nice. Mm. Jag har skaffat mig... Det lager jag försöker lägga till som får det allting att krascha är för övrigt ett typ spellager där det inte är några specialer på saken utan tangenterna bara är de själva så att man ska kunna spela ordentligt. Ja, just det. Ja, ett sånt måste man göra. Ja, faktiskt. Så att,
Jag har inte gjort något spännande på det här lagret som får det kanske, om det är någon som undrar. Jag börjar göra färre saker än på alla andra lag. Det är det som är problemet. Ja, precis. Det är ett misstag. På första början. Pju. Nice. Ja, det drog iväg utan problem. Ja, vad skönt. För att jag, liksom, jag har inte tänkt på programmering sedan jag gick på semester. Så att, ja, det är bra. Det är ju rätta takter. Ja, nej, precis. Det känns ganska bra faktiskt. Ja, hur det känns att komma in i det igen senare. Ja, nej, exakt. Ja, det är lång tid. Och det är också så här, jag hade ju någon tanke om att liksom, ja, men nu ska jag vara ledig ett tag. Då ska jag liksom börja på mina iOS-app-idéer och sånt. Mm. Men det har inte blivit. Så att jag nej. Nej, alltså det är nog det största jag har gjort programmeringsmässigt senaste halvåret eller något. Var ju faktiskt bestämma för att det är okej att jag inte känner att jag borde jobba på podcast chapters hela tiden. Ja, just det. Ja. Det är mycket skönare att inte göra det. Ja. Och det har faktiskt kommit lite idéer i bakhuvudet så här, om grejer jag skulle kunna göra om jag väl tar upp det igen. Så det är bra så, men det behöver inte pågå hela tiden. Det hade varit schysst att ha liksom, och komma så långt så att jag hade liksom en 3-4 appar igång. Eller hur? Så att man kan liksom säga, när man känner för att jobba på en så kan man hoppa på den. Och när man jobbar på den så kan man hoppa på den. Liksom. Det är ja, men precis. Och hur, alltså, varför känns det så svårt för mig att komma på app-idéer och bara göra dem och sånt? För jag tänker också att det vore kul att liksom bara ha gjort några och sen så kunna putta runt dem lite. Problemet är lite grann att det är så lätt att komma på app-idéer och det, är liksom, det är så svårt att faktiskt påbörja dem. Så att jag, liksom, jag har ju hur många idéer som helst och jag hinner liksom inte ens börja på en innan jag kommer på en ny. Nej, men jag tycker det är svårt att, alltså jag vet inte, jag har nog inte tänkt så att jag ser idéerna riktigt. Eller jag kanske inte fångar upp dem på rätt sätt. Jag kanske behöver skriva ner. Det är något med mitt tänk som gör att det känns inte som att jag har app-idéer. Det är så mycket. Det är en app-idé som jag har. Så det finns säkert, men jag tänker så att liksom, om jag gör min idé så kommer det bli som jag gör den. Så det kommer ändå bli annorlunda mot andra. Men jag tänker att jag skulle vilja ha liksom en dagbok. Så nu använder jag för att så här spela in så här musikidéer som jag har. Om jag kommer på en melodi liksom, så spelar jag in ett så här voice memo i telefonen. Mm. En så här röstmemo. Och så ligger de där så här helt oorganiserade. Så kan jag liksom lyssna på dem. Och så tänker jag bland annat, ja, men jag skulle vilja typ skriva dagboken och så här också. Liksom ha, det var ett tag som jag hade, det var något projekt där man typ mailade en adress, mailadress varje dag. Mm. Och så typ formulera det som en journal. Liksom, så att man kan se. Men ja, jag hade velat ha liksom en så här, bara som en allmän organisation av information efter en tidslinje. Så att jag kan gå tillbaka till liksom den här dagen och då kan jag se liksom, de här fotorna tog jag den här dagen, de här anteckningarna gjorde just det. De här röstmemorna spelade in den dagen och liksom så här, och liksom få allting samlat. Ja. Och så kan jag skriva ett liksom så här, dagboksinlägg, liksom, men den dagen höll jag på med det här och då kan jag liksom säga liksom, vad gjorde jag kopplat till det? Ja, så att det liksom kopplas ihop på ett smidigt sätt. Ja, precis. Någonting i den stilen. Det är jätteroligt. I någon podd pratade John Siracusa ganska nyligen om ett koncept som jag tror heter life streams, inte live streams utan livsströmmar. Okej. Okay. Uh-huh. Att det hade varit ett så här nästan mer teoretiskt koncept. Jag kommer inte ihåg när det var så här i slutet på 90-talet eller alltså något sånt där som folk hade visionerat om att liksom, informationssystemsutveckling skulle kunna ta åt det hållet att allt du gjorde på datorn liksom fångades in och liksom strukturerades på ett sånt sätt så att du kunde gå tillbaka. Just det, ja precis. Ja, men exakt. Jag kommer ihåg det här jag också och det har jag aldrig dykt upp. Jag liksom bara, och jag menar, man skulle kunna, nu gör man ju liksom 90% av det man gör man ju på telefonen. Så att om man skulle kunna få in mycket av det man gör på telefonen i ett sånt system så skulle det räcka väldigt långt. Ja, eller hur? Ja, men precis. Just det att man slipper göra någon slags koppling för hand mellan olika mediatyper. Exakt. Ja, ja precis. För det jag känner att jag har ett flöde som jag tycker är trevligt vad det gäller text. Mm. Men bilder kommer ju vid sidan av. Kommer ju i bästa fall in i fotobiblioteket förr eller senare. Men om jag har bilder som på något sätt är associerade till min text, då kommer inte det med på något bra sätt. För att då behöver jag göra manuella grepp för att koppla ihop dem. Ja. Nej, men också så här, det här att kunna göra liksom sökningar bakåt. Liksom så här, börja liksom jätteogranulärt. Liksom, men det här var någonting som jag gjorde typ första kvartalet 2020. Mm. Så kan man gå tillbaka dit och så zooma in liksom och se liksom, det här är ett kluster av bilder, kan jag zooma in där? Ah, här är en anteckning som är kopplad. Alltså på något sätt, det här visuella grävandet i historien. Ja, och det vill man ju ha på
datorn också, känner jag. Det är så här lite time machine-aktigt, fast det är ett annat gränssnitt. Ja, men kunna gå bakåt i tiden och se liksom vilka saker tillkom det här datumet. Ja, men det är liksom bara, det är metadata egentligen. Alltså liksom, ja, jag visst. Och liksom bara indexera och så liksom, ja, men visst. Presentera. Det är som liksom ett sätt att presentera informationen bara. Ja, precis. Ja, det vore fint. Mm. Så gör man bara de bitarna man faktiskt behöver. Så. Ja, exakt. Precis. Det svåra är ju sen då när man faktiskt sätter sig och bara, okej, jag ska göra det här. Då liksom, okej, hur kan jag göra det här? Vad är en MVP på det här? Liksom? Det ja, så. Men exakt. Och hur vill jag att det ska vara? Vill jag att det ska vara liksom, ska det finnas ett eget format som knyter ihop allting, eller ska de bara jobba med det som redan ligger där, och ska det i så fall kunna förstå sig på någon slags semantik i innehållet? Ska man börja påföra metadata någonstans? Och då är det liksom, då kommer man in här, då har man liksom två olika krafter som drar i varandra. Det ena är liksom så bara, jag måste göra något jätteenkelt så att jag kan liksom komma igång. Och det andra är att liksom, nu är jag taggad på det här. Jag kommer på typ 1000 nya idéer. Liksom, visst. För typ en sak som har stört mig med det här med röstmemon är att liksom, jag hade velat kunna göra typ små loopar och liksom spela in mer som en liksom inspelningsapplikation. Och så, ja, nu blir det jättemycket mer komplicerat. Japp. Nu ska jag liksom göra en live-mixningslösning samtidigt. Ja, precis. Vilket också är coolt, men ett större projekt. Ja, jag vet inte vad jag skulle vilja göra riktigt. Förutom en del, diverse skript för egen del. Ja. Automatisera min vardag lite mer. Men det är inte fel det heller. Men det är precis, det är ett bra ställe att börja på. Ja, men just, man ska inte hänga upp sig på att något är för stort eller litet heller. Nej. Ja, nej, man kanske måste göra en browser. Ja, precis. Är det någon som är liksom så här moraliskt acceptabel? Jag vill gå tillbaka till Safari. Men jag vet inte, det är många sidor som Safari inte funkar så bra på. Jag vet inte riktigt. Jag vet inte, för mig brukar det vara så att om en sida funkar dåligt i Safari så är det för att jag har så himla många innehållsblockerare av olika slag på. Så slår jag av dem så brukar det bete sig ganska bra. Ja, men det är också så här, ja precis. Har du hittat någon som liksom blockerar ads bra i Safari? Alltså man får ju aldrig bort allting. Men jag kör ju, vad heter den nu? Alla heter ju samma sak. OneBlocker kör jag, just det. OneBlocker, den har jag. Den har typ ett engångsköp i sig. Right, det låter ju för sig bra. Ja, det, alltså den tycker jag funkar väldigt bra. Och sen så har jag ju på sistone lagt till en som heter Super Agent. Men jag vet inte fasen om den gör sitt jobb egentligen. Tanken med den är ju väldigt trevlig. Att den ska ta hand om alla såna här GDPR-datasamtyckesdialoger. Och sätta dem till liksom, nej tack på allt. Eller vad man nu vill ha för standardinställning. Just det, ja. Men jag vet inte katten om den egentligen funkar. Jag tänker att den kan funka bättre i USA eller engelskspråkiga länder och sånt. Det känns som att jag fortfarande får en del sådana dialoger, så att, den är mer ett test. Och sen har jag, vad är 17 är det här? Jag har en som jättestor. Nej, det var OneBlocker det. Så det mesta är OneBlocker som jag kör. Ja, men ska jag testa den. Och sen kör jag en som heter Vinegar också. Okay. Den kom ganska nyss, typ i höstas, vintras någon gång. Den ersätter YouTubes spelare med en minimal HTML-videospelare och lägger på några knappar för typ uttryckligen välja upplösning och lite sådana saker. Right. Och den gör tydligen i sig att man slipper en del sådana här pre-roll ads och sådana grejer också. Ah, nice. Det är ganska roligt. Det är första gången jag har nämnt ett webbläsar-plugin för en 9-åring och fått reaktionen, den där vill jag ha. Ja, kan tänka mig det. Ja, nice. Nej, den är bra. Ja, bra tips. Jag ska titta på alla dem. Ja. Ja, ska vi stanna där för idag? Det kan vi göra. Det gör vi. In och rösta, höll jag på så här. Ja. Skriv i Slack vad ni tycker och tänker om saker. Ska vi ha mera test? Ska vi ha mera andra saker? Vill ni vara med och prata om saker? Ja, precis. Vad håller vi på med egentligen? Ja, men exakt. Exakt. Och vill man kan man donera en kaffe på Coffee också. Det är roligt. Ja, just det. Då blir vi glada. Ja. Ja, men då så. Vi hörs. Det gör vi. Let me put it this way, Mr. Raymer. Tusen tack för att du lyssnar på Kodsnack. Vill du stödja oss, tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på ko-fi.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se.
capable of error.